Ja, dann ist mal ein guter Abend, Leute. Die Borgjagd ist immer Schmelzkammer. Ruf, komm, Kolla. Ruf, Kolla. Ey, okay, Kolla, um den Motor, ne, der Motorblock, geht der Top-Block packen. Ja, um den, der ist mal gut, ne? Stanna, Leute, ja, komm mal. Team, wir haben halt Stanna, jag ska åka och kolla på dig. Vänta. Team, jag ska ringa någon kompisar, jag kanske vet. Team, vänta där, vänta, vänta team, vi kommer. Alltså vänta, snälla! Team, snälla! Team, vi är där insträttandes vid vägen är bara. Hoppa ut. Aj, men, poppa huvuden, poppa då. Jag säger direkt här, du har glömt byta motorolja. Till spolarvätskan som är slut. Ja, men jag ser direkt, det är fan spolarvätska. Det är ju slut i bakrutan.